Christian Bauers oberäkneliga beteende, förändringen med Pernilla. Christian Bauers oberäkneliga beteende i Allsång på Skansen. Sommaren är kort, men den har äntligen kommit till den trallvänliga delen av Skansen. Här står Pernilla Wahlgren varje vecka, sjunger odödliga klassiker som Säg inte nej, säg kanske, och Fyra bugg och en Coca-Cola. I säsongspremiären förra veckan hade hon dessutom en hel hejaklack i publiken. Maken Christian Bauer satt i publiken, gungade i takt till musiken och applåderade åt sin hustrus insats i det folkkära programmet. Det är heller ingen hemlighet att han är ett stenhårt allsångsfan, som älskar att vara på plats och lyssna på alla artister som levererar högoktanig underhållning. Pernillas beteende mot Christian. Inte helt sällan får han själv lite tv-tid när han väl är på plats. Pernilla gillar att skoja till det lite med maken och för några sekunder låta rampljuset vila på honom. Christian Bauer verkar inte ha några problem med att synas inför miljonpublik. För det mesta skrattar han gott åt Pernillas drag och verkar uppskatta att hon retas lite. Christian Bauers beslut. Men Christian Bauers närvaro i publiken är lite oberäkneligt. Vissa veckor dyker han upp, andra inte. Under tisdagen saknades han i publiken, efter succén i premiären. Annons. Istället följde han sin kära hustru på TV. I ett inlägg på Instagram visade han att han satt bänkat, redo att på håll stötta Pernilla Wahlgren. Vilken underbar kombo, skriver han till en bild på Pernilla Wahlgren och artisten Molly Sandén.